Varför tar det sån tid? Blir det klart snart? Vad håller ni på med? Sätt fart! Varför tar det sån tid? Blir det klart snart? Vad håller ni på med? Sätt fart! Vi vill alla väldigt gärna hjälpa jättemycket lite grann. Jag har ett bismärke på väggen och jag vill gå så gott jag kan. Små stoppa lilla lilla slanten i små bössor då och då. Men jag menar någon slags resultat börjar man så smått bli sugen på. Ja, man vill ju värna värdena som vårdar världens väl. Som suddar svält och strid och sedan stoppar slakt på säl. Sen väntar man beskedet om att världen har blivit ljus. Mens panda almanackor läggs på travar i vårt hus. Varför tar det sån tid? Det är klart snart. Håller på med? Sätt fart. Varför tar det sån tid? Det är klart snart. Håller på med? Sätt fart. Ja, man vill ju göra vad man kan och liksom leva som man lär. Man lägger sina inbetalningskort i sitt kuvert. Man drömmer att ens drömmar ska förvandlas till ett nu och skicka suddgummin till uländer att sudda bort sitt U. Och vill jag bli stödmedlem i Greenpeace? Visst, jag sätter i ett kryss. Sen var det något med Rädda Barnen, men det gjorde vi ju nyss. För vi ställer upp på alla galor, demonstrerar varje vår och hissar upp en grinig flagga där det med utropstecken står. Varför tar det sån tid? Det är klart snart. Håller på med? Sätt fart. Varför tar det sån tid? Det är klart snart. Håller på med? Sätt fart. Varför tar det sån tid? Sen på att man är bitter. Och alla de som sitter fängslade för åsikt eller tro kan ju få panda almanackor från vårt fria svenska bo. Och pricka av dem år och dag de suttit där och hängt och vråla av resultat med våran griniga refräng. Varför tar det sån tid? Det är klart snart. Håller på med? Sätt fart. Varför tar det sån tid? Det är klart snart. Håller på med? Sätt fart. Varför tar det sån tid? Det är klart snart. Håller på med? Sätt fart. Varför tar det sån tid? Det är klart snart. Håller på med? Sätt fart.